ett par ord. Jag tyckte jag hörde det. Hur mycket spö vill du ha? Säg bara på ett ungefär. Får du bestämma hur mycket spö det ska bli. Killar, har ni sett såna här skor hon har? Hörru, jag kan få låna en av dem. Jag skulle så gärna vilja ut och ro. Lilla rödluvan. Nu är allt bra rädd när du tänker på hur mycket spö du ska få. Jag är så rädd så jag knappt kan stå på benen. Det där var bara en början. Ja, det var en början det. Men nu kommer fortsättningen. Nej! Hallå där! Någon mer som vill dit upp, va?